Vad har du skrivit för någonting, Dante? Fan club. Oj. Vad har du mer skrivit? Blaff. Bass? Ja. Bra. Och nästa? Fan. Mm. Katt. Mad. Mad. Lera. Bat. Det är hår. Haft. Bra. Form. Den var svår. P. Fem. Pande. Är det P på bägge ställena? Pamp. Pamp. Den var ditt svar. Och den sista då? Plagg. Bra. Vad duktig du är.